Ja, nu ska vi åka. Jag älskar dig också. Och vi har åkt i 2 timmar och 10 minuter nu, va? Ja. Ungefär. Så det går jättefort att flyga från Växjö till Makedonien. Pappa måste ge pengar. Men det är mest upp. Nej! Mammis bulkot är man mest hemlig. Men det är det. Det är det faktiskt. Mamma, vatten. Är du törstig? Jag har bara jättelite procent kvar. Hej. Hej. Ska det bli gott? Ja. Pika, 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 tju! Pika, tju! Hej allihopa! Nu ska vi till Grekland. Är hundis redo för semester? Ja. Ja. Och sen resan. Och här håller vi på att packa ända in i det sista. Ska ni ha dem? Ska ni inte ha dem vita där? Nej. Jo. Nej, ta dem. De är coola. Skönare. Ska vi se. Koftan, Linnea. Och du kan inte sitta på den fuktiga, älskling. Tar vi den lilla? Perfekt, men den bilen som vi åker ner är inte perfekt. Ni kommer att sitta på väsken. Knöka fullt. Nu åker vi, tjejer. Hej, är ni glada? Ja. Nu kör vi. Så, nu är vi inte framme utan vi är vid första stoppet, bara några 100 meter hemifrån. Började hos mormor. Yes. Som sover fortfarande. Kanske. Ja, nu ska vi åka. Jag älskar dig också. Ja. Ni sover med mormor. Ja. Det var ju det. Nu är vi på flygplatsen. Här är tjejerna. Hej girls. Vi har somnat. Det är bra. Nej, det är inte. Älskling. Hejdå. Hejdå. Mamma, titta, en smart. Ja. Lilla bovet. Kolla på. Kolla, det är inte som Arlanda. Om vad? Det är samma kö. Nu har vi äntligen checkat in resväskan, va? Ja. Och nu ska vi in i säkerhetskontrollen alldeles strax. Nu har det blivit jättelång kö där borta. Får du prova den här väskan? Ja, det är ditt handbagage. Bara massa godis i den. Mamma, nu väntar vi på att få vi köpte gå en ombord, va? Ja. Eller vad gör vi? Ja. Vi väntar. Mm, det är fortfarande jättelång kö där borta. Ja. Ska det bli kul att åka? Ja. Så, det stod vi skulle gå vid 9:10. Det gör vi inte. Hur känns det, tjejer? Bra. Ska det bli roligt? Bra. 1, 2, 3. Nu går vi. Är du redo för avfärd nu? Ja. Det blir kul. Ja. Och vi ska åka.
åka iväg nu. Kolla där borta. Är flygplatsen. Och där borta. Älskling. Pappa. Och så ska vi kolla hit då. Vi började åka. Ja, inte riktigt än. Tycker du om värmen nu när vi har kommit ut från flygplatsen? Det är jättevarmt. Jag tror att det är 40 grader och folk sitter i skuggan och väntar. Eller vad säger du? Mamma dör. Hoppas att bilen är kall nu. Nej, den är nog kokig. Jag tror att det är varmare i bilen än vad det är. Är det svettigt? Ja. Var har du ditt diadem? Här i. Okej. Här är den. Я не знаю, что тебе. Дальше видно. Удары, тебе видно. Вот и стоит. Не знаю. Du, din väska, jag stänger den. Ska vi låta allt vara här då, eller? Ja, vi låter allt vara. Vi går bara upp och sen sticker vi sen. Ja. Vi går till läget. Jag ska redan se. Majsterovic. Okej, kom här. Kom, tjej. Här på pappa är det hårt här. Jag lade den här. Okej, jag lade den. För du har ju lila
Jag är rosa. Ja. Aha. Det är något som skäller. Så, ska vi gå ut och käka något eller? Ja. Jag hoppar in här för den är renare. Hunden, hej hunden. Jag vet hur man gör nu. Kolla i sig. Det är samma häst. Såg du den lilla flickan som körde vattenmelon? Nu ska vi gå och käka, tjejer. Oj, kolla! Åh, kan ni titta på cykling samtidigt? Ja, vad har vi här? Vilken stor pizza du ska få nu, va? Det finns en mappa i går. Vänta på mamma Isabel. Hör, det är någon tåg. Ja, men det är för små barn. Men där borta spenmaskin. Vad sa du? Vi ser där borta. Jo, det där var ett litet bebiståg. Jag tror inte att vi kan. Håll i pappa. Va? Ja. Hur har du sett att det är spelmaskiner där borta utan dina glasögon? Jag ser också. Va? Det är ju spelmaskiner. Där finns det popcorn, 30 euro. 5 kronor kostar popcorn. Ni kan bara se vad ni vill ha. Sockervadd kanske ni vill ha. Eller sån där god klubba. Sockervadd. En klubba. Vi tar det sen när vi går efter bilen istället. Pappa, är det där den där klubban? Pappa, är det där den där klubban? Ja, det är den. Är det där sockerklubban? Ja, men det finns kvar. Pappa, är det där sockerklubban? Är det där sockerklubban? Kan du köpa två sådär till mig? Jag tror inte Alexander kom hit. Nej. Hit nu? Nej, det tror inte jag heller. Han vågade gå här. Vad filmar? Mamma, kan jag äta majskorn? Kolla där borta något som. Så. Vad ska jag få här? Kom. Vänta, stanna bara. Jag ska bara ta min skor. Lite, mamma, fluffy. Eller lite fluffy. Vänta, ska vi se om det finns sådana där öron? Nej, ja. Här finns det inga mussetjejer i 40-50 grader. Titta, det är BFF som fall. Va? Ja, ser du inte där? Det är en hel... Vad ser du? Busa, busa vad du pekar på, va? Där! Va? Här, ser du inte? Ser du inte? Jag ser inte, va? Jaha, en sån... Fråga den vad den kostar. Vad vill ni ha? Hon vill ha en sån BFF-halsband. Får vi sockervadd? Det kan jag köpa. Ni kan köpa det på... Okej, vi köper. Eller? Ja. Ja, men fråga. Läskling, är det en fryspris fram med de florelevande? Tjejer, kom. Vi kollar tillbaka. Vi går dit och så kommer vi tillbaka. Kom. Det var en sån här liten hoppande hund där också. Ja, men jag vill köra den på den där. Vad är det där? Åh, oh, majskolva. Vad säger du? Där, det spelar man på den. Du kan betala. Hallå. Vi kan ge. Kom. Kolla. Oj.
kolla på den. Åh, vad gott de luktar. Man fick mer än 5 i alla fall. 15 stycken fick vi. Oh my god, pappa, vi fick mer än 10, vi fick 15. Rätt då. Ja. Kom. Jag vill också. Får ni se vad den, hur den smakar? Var det gott? Gudomligt. Hallå. Det undrar om du kan... Okej, okay. Vi äter inte dem nu. Vänta pappa, vi sätter oss ner någonstans. Det är 4 var, pappa står, vi tar hela. Slush. Isabel, här är det Tivoli. Älskling, visste du att det var så här? Det missade vi igår. Nej, vi kom ju aldrig hit. Vi har ätit och du älskling har fått din köttfärssås, va? Äntligen. Ja. Och Linnea fick ju din mat. Det är gott i ögat! Du fick ju din mat för länge sedan och mamma sa. Ja, ni har ju fått lite god lax här på makedonset. Har vi hotellet. Ah, det är en park. Ja, det är en park. Och jag ser en rosa sak. Vilken rosa sak? Linnea, hur går du? Vi kan hoppa upp en orm och bita dig. No, not the healthy. No. Hör du det så väl? Ja. Där inne ska vi inte... Men det är fiska! Ja. Kolla. Linnea, ser du fiskarna? Nej.
Och där är det massor. Skulle ha keps och svanar och keps på. Ja. Hot like gin. Topp. Kom. Nu går vi vidare. Tjejer, gå här på stenarna istället. Alltarna för efter oss! Ja, de tänker mat. Mysig park. Ja, det var nothing there. Nej, det är skönt. Är det kallt? Ja. Oj, det är jättekallt ju. Nu fick ni svalka lite. Där fjärilen. Det här är poolen i stummet så. Här vågar du inte gå hit. Nu så är vi vid gränskontrollen här i Makedonien. Vi ska vidare. Just nu så är vi i Ingemansland kan man säga. Vi är precis emellan Makedonien och Grekland. Och nu kör vi in i Grekland här. Vi står välkommen till Ella. Så. Klädd. Hur har du sovit? Ja, men lilla guld. Kolla. Nu är vi precis här på gränsen och ska över till Grekland. Och nu är vi över gränsen, eller hur? Ja. Nu har vi precis kommit över. Och nu ska vi åka och träffa vem då? Athena! Och vi ska äta vårt flott. Ja, förhoppningsvis. Nu är ju klockan faktiskt en timme fram, så klockan är 10:30 nu. Och vi hoppas att allt får plats här inne. Hej. Hej. Du är nyvaken ju. Ja. Nu när vi är över gränsen så har vi kommit till Kilkis. Linnea, oh, vad är det som är tufft?